Men du skulle ta på den här kanske. Lite fint så. Skitiga brillor. Och jag har inga brillor här va? Jo det har jag här. Du brukar väl ha. Jag hängde bakom mig Ja, här. jag har det på här. Jävla massa jag tyckte jag hängde där. Ja. Ska vi se här. Välkomna förresten till dagens episod. Nu är ni säkert lite nyfikna. Vad fasen ska ni göra? Ja, det vet vi inte riktigt själva. Men vi ska åka och kolla på en husbil. En pilot. Nu är jag på väg att säga nummer och bla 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 där också. Men vi avvaktar med det så får ni se vad det blir för pilot. Den är lite speciell. Väldigt speciell den piloten. Och den har de på fritidscenter. Så idag ska vi ta oss ner till Lygnen finns det en sjö som heter. Och där är jag faktiskt uppväxt i Fjärås, alldeles intill Lygnen. Men vi ska till andra sidan Lygnen. Lygnen är ju en sjö som är lång och avsmal. Eller smal och lång och väldigt djup. Och på andra sidan Lygnen tänkte jag vi skulle se om vi hittar något ställe att stå i natt. Och så kanske imorgon eller övermorgon så ska vi åka och titta på den här bilen och hoppas att den finns kvar också. Så vi åker, eller hade du någonting? Nej. Inte ett skit? Inte ett skit. Jag håller bara med. Ja, tråkigt. Som Du kan vanligt. säga någonting kul. Nej, jag kan inte det just nu känner jag. Nej, Det kanske kommer. det kanske Det måste kommer. få komma naturligt. Ja, jo men det är riktigt. Ja, Tror du bilen startar? nu kör vi. Ja. Du förresten, det var en annan sak. Du ville handla, du vill inte handla här nere. Ja, men åker vi inte förbi någon lite större affär då eller? Ja, vi ska genom Göteborg men jag vill inte Nej, leta nej. utan då får vi Vad ska vi handla för några? Stenungsund. Mm. Eller den affär. Var ska vi handla för något? Du har liksom inte behov av någon Men var speciell. ska vi handla för något? Frågar jag. Ja, det vet jag inte. Det är du som är kocken. Vi ska grilla. Jävlar, vi skulle ha grillkål med oss ju. Det får jag nästan gå in och hämta den påsen. Annars får vi köpa grillkål. Såser och sånt har vi. Jaha då. Såsmannen ska få sina såser. Och vi har mat då. Nej, men vi Jag behöver tog ju fram till kött. bolaget. Ja, Det men det har finns vi ju inte här. Nej, det finns i Stenungsund. Ja, men kan vi handla där då? Alltihop. På Willys typ. Ja, då handlar vi grillkål där också. Okej, då åker vi då. Är vi överens? Nej, men så här långt så ska vi väl lösa det tror jag. Så du? Kör mot Sherwoodskogen. Ja, Det ser vi. det ser vi. Det kommer ingen. Det är klart. Krylbo. Jag tar på mig säkerhetsbälte jag med. Ja. Kan vara bra. Mm. Annars kommer du att få så mycket själv. Ja, det vill jag inte ha. Godis! Ja, vad heter det? Vi skulle åka till Stenungsund och handla och så skulle vi gå på bolaget men jag kom på att det är söndag idag så det är inte lätt att gå till bolaget. Så det fick bli tonicvatten istället. Da, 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 da. 4,8 kilometer kvar. Och på hästarna. Ser du hästapollar? Hästapollar där. Jaha. 3 stycken hästapollar. Och på hästar är det. Gammal Adria. Det var en liten husvagn. Åh gud vad trött jag är. Hur ska du kunna pigga upp mig då? Det får vi se. Spännande. Spännande. Det blir spännande. Har du något tips? Nej, tänkte du skulle få vara lite kreativ. Ja. Det här är inte Sätterna, det är utanför. Oj, vilket vackert hus det låg över den älven som gick där. Det är sant. Jädrar vad fint det var. Och så Spriteri, nu kommer en husbil. det går väl bra va? Klart du gör. Håll in magen bara så ska du se. Hej hej. Det var rätt tajt. Cola Vit Oil. Alltså fult namn. Vart man suger på en colabit. Det här ligger lite högre än vad själva sjön gör.
Undrar om inte en kyrka här framme med. Det var ju lite gulligt. Alltså det är många år sedan jag var här. Det är jättemånga år sedan. Ja, jag förstår. När man var tonåring och däromkring så hamnar man ju här emellanåt. Speciellt nere vid Lygnen, vid Lygnevik heter det då. Jag tror det heter Lygnevik nu också. Då var det dans där. Ja, då var det där och svängde dina lurviga som inte var så lurviga på den tiden kanske. Nej, jag var nog inte där för att dansa. Men jag var där för att kolla på Brudar. brudar, ja. Nej, men det var lite rockband och sånt där. Take away. Och det är så gott där, de här vagnarna med thaimat. Det var ingen sån vagn. Här är folktandvården. Här ska man ner. Sväng höger, sen sväng vänster. Här ligger Tempo. Fjärås är det där. Det var där jag bodde som barn. 20 kilometer var det. Jag sa 2,5 mil till det. Ja, gud vilket misstag av dig. Där låg Tempo. Ja. Om vi behöver något. Här är backen du pratar. Och här är backen, ja. Det här fanns ut för vilket jädra hus. Jag vet inte vad det var för någonting. Var det bostad tror du? Ja. Det är så mycket glas, ser det inte? Ja. Vad här då? Är det majsfält eller? Ser ut Så som det. nästan så ut, ja. Sväng vänster. Det känns som att man är i Tyskland när man ser den där på majsfälten. Nu är inte jag säker på om vi stannar just här. Men jag tänkte vi åker ner och kollar det i alla fall. Ja. Vi kan kolla lite på kartan sen. För det kan... Här ser du, det går en färja där. Men ser du en... Ja, just. På somrarna har de en liten färja som går... Jag tror den går härifrån och så till just Fjärås. Alltså andra sidan av Lygnen. Om 600 meter. Så stannar den på några ställen. Mm. En gammal liten båt. Jag tänkte inte på det. Kolla bit oil. Här vart det lummigt. Ja, Sväng höger. det har varit lummigt. Det vart det lummigt. Det vart det. Jag har sett en hel del bilar nu när det är söndag också. Lygnevik. Lygnevik camping. Och så går Isa och Lygnen där borta. Fast jag vill inte stå på camping. Nej. Fan vad mycket dåliga kommentarer det var om den campingen. Här är det en parkering. Badparkeringen. Alltså, var det? Ja. Sen om det Här är står det dåligt. skanna, boka och kampa här. Så är det 30 kronor eller vad står det? P-avgift 30 kronor. Ja. Stod faktiskt skylt. Vilket jag tycker är lite märkligt. Man parkerar på egen risk. Men man parkerar närmast där vi stod för att det ligger en discogolfbana här. Här har vi Lygnen här ute. Och där ute är någon som paddlar på en sup. Långt ut. Det är en jättelång strandkant bort igenom här och så är det badplats långt där borta också. Jag vet inte om ni ser det men det är en brygga ut där borta. Det känns ju som att det kan bli en ganska så fridfull natt här. Ganska lugnt om man säger så. Om några timmar blir det väl tomt här. Bilen är den enda husbilen också. Det här är perfekt att promenera med hunden. Får ta en promenad så här. Se hur det ser ut bort igenom här. Hallå va? Hallå va? Hallå va? Är det varmt? Lite gott i glasen och lite gott i skålen. I truten, ja. Fan så var gott. Den har du fått till bra den här lilla... Vad drag igen? Lite vitlök. Jag har känt att det är vitlök. Jättegott. Den försvann solen men den kommer tillbaka snart. Är det här idrottsplatsen? Är det var här de sa att de fick gå och duscha då? Jag vet inte, det kanske det är. Ja.
Jo, men där är ju en fotbollsplan, så det är det nog. Och här ute sitter de på solstolar och gottar sig. Det är stranden här. Det var en lång brygga ut som man kunde bada ifrån. Där borta ser jag en brygga. Ja. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to Nu ska do. Alice bada. Hon älskar att bada. Inte nu verkar det I som. wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Vad fint det var här. Det var jättefint. Alltså, jag vet inte om jag någon gång har varit här förut faktiskt. Jag har varit på deras dansbana och det för över för 40 år sedan typ. Men jättefin sandstrand, superfin sandstrand. Och här fanns ett litet café som hör till fotbollsplanen här också. Man kan hyra kajak och man kan köpa en folköl och lite korv med bröd och glass, mjukglass och lite av varje. De är uppe varje dag på sommaren. Men på eftermiddagarna har vi förstått. Här är ju jättefin badplats här också med brygga som går väldigt långt ut. Och det är där färjan lägger till. Långt där ute. Och det är bra om man vill bada utan att behöva vada ut på grunt vatten. Men det såg ut som det var ganska så... Ja, i alla fall lite djupare här vid strandkanten, va? Till fotknölarna. Ja, det är snart dags att grilla nu tror jag. Ja, här sitter jag och smuttar på lite vin. Och vad gött vi har käkat nu. Alltså, det har varit riktigt gott att äta lite grillat. Och vilken tur med vädret vi har. Det är helt vindstilla. Klarblå himmel. Det däremot gör att det börjar bli kallt nu. Det kommer bli en riktigt kall natt. Det var nog inte mer än 9-10 grader i natt hemma. Så att det kommer inte bli varmare här. Det kommer ner mot 8-9 grader här också. Det är jag säker på. Så det blir lite kalla nätter. Men då får man värma varandra. Eller hur? Säger hon. Så att nu sitter vi här och göttar till det med ett glas vin. Och sen så ska vi kanske spela lite alfabet eller någonting. Nej du, det behövs inte. Nej, men du gör det. Nej, det gör jag inte. Du måste överdriva. Jag behöver inte det. Det var en god sak. Ja, det vill jag. Hur visste du att jag ville det? Det är för att du är så duktig. Jag har såna goda. Såna här mintkarameller, de tycker jag är skitgoda. Ja, men vi avslutar den här kvällen. Och så kommer vi ta tillbaka imorgon bitti. Får vi se, vi kanske ska åka och kolla på husbil imorgon. Och ni hänger med. De kastar sån här frisbeegolf här. Och jag är förvånad över hur länge de håller på. Det är mängder med folk som springer här. Och klockan är ju 7:50 nu.
fortfarande folk som går omkring här i kortärmat och kortbyxor. Vi syns imorgon. Ja, då var det måndag morgon och kallt. 8 grader i morse när jag tittade på termometern, så inte speciellt varmt. Och nu har vi kommit fram till Sätillas båtförening, tror jag det var. Ute och promenera med Harley och Alice. Jättefint väder, fantastiskt fint väder. Alldeles vindstilla. Lite moln på himlen är det idag faktiskt. Lampan lyser där också, den borde väl vara släckt nu tycker jag. It's so unnecessary dwelling about the past, 'cause I know that God is good, He led me to where I'm at. Sometimes I feel like giving up, you're giving in, but everything happens for a reason. It won't always be blue skies ahead. Jo men så är det, här är utloppet. De kommer där för att köra hela kanalen där. Alice, inte ner. Och så kör de ut här borta. Det verkar ju mer Making me lämpligt. stronger, calling me higher. When we come Det är ju vacker natur. Ja, här är lite sandstrand. When we're helping each other, we're growing together. Nu räckte. It's so Så, Jag tror det är det vi behöver du va? ja, det har varit ute och sprungit jättemycket. Det var roligt. Du är på gott humör idag. Lite jobbig kärring. Ja, det tycker jag var bra. Ung och frisk och Men kry. jag kan springa ifrån dig fortfarande. Och lite... Det kan inte hon. Nej, Och lite vadå? Vad tänkte du säga nu? jag glömde av. Ja, det var lika bra det. Det var för ditt eget bästa, älskling. Jag ska vara lite försiktig. Jag klarar inte det riktigt. Ska du springa ifrån mig då? Ja, jag kan om det behövs. Ja. Nej, det kan jag nog inte. Nej, det tror inte jag heller. Om vi ska vara ärlig. Men jag kan försöka, sen får jag panik när du kommer bakom. Jag springer väldigt, väldigt fort. Jag vet det. Jag har varit med om det. Du har jagat mig i skogen redan. Jag var duktig i skolan faktiskt. Jag sprang 60 och 100 meter jättefort. Ja, vad bra. Jag var en av de bättre, inte de bästa, men jag var en av de bättre. Jag Jag kommer inte ihåg hur fort jag sprang 100 meter, men Men du spelar inte så mycket alfabet? nej, det är jag inte lika duktig på. Men det är klart, sitter man med alfabet varje dag, då blir man duktig. Ja, men vem gör det då, menar du? Jag tror att jag ska kunna bli bättre. Ja, det tror jag också. Jag ska nog ge... Det finns utrymme för potentiell förbättring. Kan man säga så? Jag ska ge dig en match framöver. Ja, det hoppas jag. Det kanske blir lite roligt också när man får lite match. Du är väldigt tyken tycker jag nu. Nej, det var ju sant ju. Men det skiljer bara 100 poäng. 170. 177. Ja, det är viktigt att du skulle säga det. 170. Om vi ändrar den här lite så ser vi att vi är här nere vid vattnet. Ser du det? Ja, jag Och så ser. ligger Sättla där uppe. Ja. Så ska vi... Jag tror vi ska in på den vägen till... Vad ska jag säga? Vi är färdiga nu. Och natten har varit... Den har varit lugn natten. Väldigt lugn och fin. Och jag har inte hört någonting här.
Och nu ska vi åka vidare och tänkte besöka det här stället som har en intressant pilothusbil. De har nog en hel del andra bilar också. Det är ju det här fritidscenter, heter det väl va? Fast det är speciellt en bil vi ska titta på. Och sen så tänkte jag att vi skulle åka lite längre förbi det här stället. Och så ska vi se om vi kan hitta en affär och handla lite och sådär. Och sen så ska vi åka tillbaka lite. Men jag skulle faktiskt vilja se var det här dansbanan och det ligger någonstans här. Jag tänkte vi åker några kringlekrokar och ser var det är någonstans. För det är ju där jag var när jag var tonåring. Och jag har faktiskt inte varit där sedan dess. Så det var ju kul att se det. Lygnevi Loge. Det är minnen det. Det är minnen det. Mikael var i sitt esse. Nu klämmer du dina glasögon. Varför hänger du på insidan då? Jag tror inte det är någon bakom. Det skulle inte förvåna mig. Men det är faktiskt en bil till det. Är det? Ja. Ja, där. Horred står det på. Men man kan ju säga att vi har varit tämligen ensamma här. Helt ensamma i natt i alla fall. Ja. Inte någon. Jo, campingen här inne var det ju folk på. Ja. Ska vi se. Vi kör väl ner här. Ja. Isa af Lygnen heter båten. Ja, det är den båten. Ja. Här är 2 små shih-tzu-aktiga saker. Om 600 meter, sväng höger. Här är Lygnevik. Där är ju... Här är Lygnevi Loge. Ja. Men det här vi gick igår då? Eller? Alltså jag kan säga att jag känner inte igen mig. Men det är säkert så här det såg ut. Och så var scenen här bakom. Fotbollsplan vet jag inte om den fanns på den tiden. Men det gjorde den kanske. Åldersgräns 18 år. Det är tillåtet att medföra alkohol in på festplatsen. Så. Det vet du fan, det var det nog på där den är bar. tiden. Ja, där är en bar, ja. Men det var som en stor väl scen på den tiden. Det är inomhus där. Kan det vara där då? Scenen, de har byggt in den. Ja, jag kommer ihåg det som en stor scen. Det kanske inte var någon fotbollsplan då. Nu är det någon kombinerad här. Det ser gammal ut. Det ser ut som man behöver tvättas lite eller målas. Det var en fin kyrka. Jättefin kyrka. Kommer man upp en bit helt klart alltså. Ser man ut över Lygnen. Ärad vare Gud i höjden, denna har jag gjort i slöjden. Här ser man kyrkan bättre. Den var jättefin. Ja, det är måndag idag. Ja, det var därför de ringde så hemskt. Jag förstod inte det. De ringde ju jättelänge. Klockan 8. Man kan ju tro att det var söndag, men det är det inte. Jag trodde att det var söndag. Ja, det trodde jag med. För att du sa det. Ja, men jag trodde inte de skulle ringa som en galning klockan 8 en måndag. Men det var ju bara för att det var Adrian. Vi får förklara någon gång vad Adrian är för någonting. Ja. Annars förstår inte folk vad vi pratar om. Det är inhemskt skämt. Ja. Internt skämt kanske. Jag tyckte synd om honom i alla fall. Ja, lillgubben. Här är Fotskär. Vad ett jävla konstigt namn. Det är bussterminal, Fotskär. Vad sa du? Alltså, det är nästan som man vill gå in där bara för att gå in där på macken. Jag tänkte precis samma sak. Men så tänkte jag gå in där bara för att titta. Så tänkte jag, men vad fan är det för en korkad Du får säga, gud vad trevligt att ni finns kvar. Den har nog funnits här rätt länge, den tappen tror jag. Han har adventstaken i fönstret. Ja, Ser du? men den är inte tänd. Nu tänder han sen när det är dags. Bara låga priser står det. 16,99. Gulligt att det fanns en sån där liten mack där. Han kanske bor där. Ja, det kanske han är. Så, ja, vi hamnar på
något köpcenter här. Här har jag aldrig varit. Ett stort systembolag verkar de ha. Och Rusta och Elgiganten och Willys och Team Sportia och allt möjligt. Det verkar helt nytt det här. Och de har sparat en jättestor gran mitt i hela parkeringen. Det var lite fräckt faktiskt. Nej, vi ska gå in och handla lite. Och sen ska vi åka till Forsbergs fritidscenter tror jag det heter. Nu ska vi se här, nu börjar vi närma oss Forsbergs fritidscenter. Undrar var man kör in någonstans. Infart försäljning. Ja, då kör vi upp här då. Jag tror du ska köra upp för det står infart försäljning. Står Det är det. inte här man parkerar där. Nej, det står ju infart försäljning. Så att... Ja men det är ju försäljning. Vi ska väl parkera. Ja, men försäljningen, du ska väl titta på försäljningen eller? Det känns som att jag har varit här förut älskling. Kundmottagning. Många husbilar. Ja, där var en stor Concorde. Kundmottagning står det där. Ja. Får vi ställa oss här då? Ja, det var så. Där kan. Nu får du nog öppna lite mer där kanske. Kanske ska prata med dem innan du filmar här sen. Ta väl om att du gör det. Så då har vi kommit fram och de har två bilar här som är ganska intressanta. Det ena är en Nisman iMove tror jag den heter. Den har vi tittat lite på. Det är visserligen en helintegrerad bil men jag är lite nyfiken på den och se på den inuti och sådär. Så vi kommer ta en titt på den också. Men vi ska kolla på en Pilot. Ja, ni får se här under vad den heter. Jag kommer inte ihåg hela benämningen på den. Men vi går in och kollar in den här Piloten nu tycker jag. Fiat. Jag tänker vi börjar med lastutrymmet. Så vi går förbi här helt enkelt. Och så kollar vi in lastutrymmet. Och genast så ser jag att det är ett lite smalare lastutrymme så. Det är ganska högt men det är lite smalare. Så det är inte alls lika stort som på en Hymer exempelvis. Och så är det en lucka in i bilen där som man kan öppna och stänga. Sen är det nog en hylla för jag ser att den dörren som är på andra sidan den går förbi det här taket. Så det är nog lastutrymme på andra sidan där också. Se om vi kan se det. Det är som ett stort vardagsrum. Ganska högt i tak fast sängen där också. Ska jag sova om du är dum? Kan du sova ovanför? Det är en rejäl soffa du. Vad mjukt och skönt det var att sitta. Gud vad... Det blir jävligt stort där och lyssna på andra snart. Här är ju här är ju själva sängen i den här bilen. Det finns ingen annan sängmöjlighet utan det är den här sängen. Det verkar som att den går förbi dörren en bit då. Men det är väl också så att den här kan man, när du har fällt ner den så kan du kliva ut här och gå ut genom passagerardörren eller förardörren. Men vilken yta det är här. Ha? Här sitter man ju liksom 8 personer lätt alltså. Om man skulle vilja det. Fina stora. Fantastiskt vad stort alltså. Det går runt på det. Ja. Och sen tror jag man kan faktiskt fälla ner den här bordsbenet. Och så kan man troligtvis bädda här också så att du får en bädd här med. Här är en liten kant för att komma upp här. Då kan man sätta upp fötterna här på. Men man satt gott i de här stolarna då. Här är ju för... Ja. Och så finns det till och med ben här också. Man kan fälla ner. Det är nog när man ska ha det som en säng. Så är det extra söd. Men visst var det mjukt
luktar gott att sitta. Ja, det var goda Det var skinn. inte så här boom. Nej, det var goda skinnsoffor. Sicken liten fin kontorshörna. Där hade jag kunnat sitta och redigera och jobba med mina filmer. Det hade varit perfekt. Ja, så mina vänner, nu har vi i alla fall tittat lite på bilar och här är jättemycket bilar. Det var en bit ändå på den här grusvägen. Alltså. Ja, det var det. Ska du hålla mig i handen om vi går? Jag vill inte gå nära kanterna. Men det var jättefina omgivningar här, det måste jag säga. Ny bira idag. Popelino.